Nästa. Vad ska skrivas i rutan för att uttrycken ska bli jämna kvadrater? Så har vi här då 6x som jag kan hitta 2 multiplicerar med någonting som blir 6 och 3x. Det här är a. Det här är b. Så har jag 3b är ju 3. Så b upphöjt till 2 är lika med 3 upphöjt till 2. Det är 9. Så skriver jag 9 där. Vidare då. Då har jag den här är 10 upphöjt till 2. Så det här är min b. Så måste jag ha 2 multiplicera med a. Det a är ju här. Det är ju x. B är någonstans här. Där det blir 10. Så det måste vara 20x där. I slutet här nu då är ju. Jag måste hitta på 2 multiplicera med någonting multiplicera med x. Men jag har bara 2x där. Så det måste vara 1 där. Så har jag min b är lika med 1. Så b upphöjt till 2 måste vara 1 också. Här är det.